Bli miljonär genom att sluta röka. Jag har varit rökare i 10 år, men i söndags bestämde jag mig för att ta min sista cigg. Mitt ciggmärke har nu på slutet kostat 59 kronor, men eftersom jag inte riktigt varit uppe på ett helt paket om dagen så kan vi räkna på 50 kronor om dagen. Det betyder alltså att jag på en månad röker bort 1500 kronor. Det här blir alltså 18 000 kronor på ett år. Nu när jag istället kan investera de här pengarna på börsen så kan vi se här att jag istället kan tjäna ihop en hel miljon extra innan jag fyllt 50. Tack vare att jag slutat röka. Vi kan också se här att endast 300 000 av de här pengarna är sparade från min sida. Och hela 700 000 kronor är avkastning.